en hål i väggen. Ja. Kanske är det någon som har klippt ner lådan. Man vet aldrig vad som har firat. Ja, det är pojke! Jajamän! Jättebra. Ja, jag vet inte. Jag vet att du har en boll. Kom här, ät så. Här då. Jag kikar ner i lådan. Kolla det. Det är lite tragiskt. Ja, tycker det känns så. Hur känns det ekonomiskt? Man får låtsas att man är på husvis. Ja, det var väldigt dåligt. Jag tyckte det var jävligt jobbigt. Ja,